företag tycker att men det är väl bara att banken lånar ut lite mer pengar. Min idé är ju så förbaskat lysande. Men banken fattar inte det. Vi behöver ju bara 10 miljoner för att lösa detta. Och då är det ju helt enkelt så här att om allt går åt pipan, det här projektet inte blir så förbaskat bra, ja, då förlorar banken både sina pengar och de förlorar den räntan de hade tänkt. Ni som företagare, entreprenörer, ni förlorar naturligtvis en viss prestige för man har ändå committat sig gentemot många och man förlorar en hel del pengar och tid. Men om allting går bra, ja, då får ju banken tillbaka sina pengar och så får man en ränta som är ett antal procent. Och ofta blir entreprenören väldigt förmögen. Det vill säga att uppsidan för entreprenören är oftast väldigt, väldigt mycket större än vad uppsidan är för banken. Och det tror jag är viktigt att ha med sig när man diskuterar den här typen av frågor. Jag är lite tidspressad. Jag känner att titta på mig att snabba på. Jag tror så här att kreativ finansiering, jag skrev det inte för kreativ bara. Ordet kreativ om man jobbar i PwC är ju huvudsakligen en revisionsfirma. Där klingar ju inte ordet kreativ så jävla bra. Man ska ju just inte vara för kreativ. Så jag ville tona ner det lite. Jag tror att om man ska... Det är ju ändå syftet här att diskutera liksom, när man är i tidigt skede och jobbar med produktutveckling och utvecklar sina bolag. Att man hittar sin kund eller samarbetspartner väldigt snabbt. Det vill säga, sitta inte hemma och utveckla någonting, en produkt, utan titta på vad vill kunderna ha. Leva sig ganska tidigt med en kund. Så att kundens önskemål styr er utveckling och uppbyggnaden av företaget. Varför det är bra? Ja, dels så kan man ju då rätt så psykologiskt veta att man är på rätt väg. Det vill säga att jag håller på att utveckla någonting som faktiskt behövs. Det är också ekonomiskt väldigt bra att göra det. För ni har någon som driver er utveckling. Och det är ju så att i många fall kan man ju till och med låta kunden betala en del av den här utvecklingen. För eran kund ett behov. Ja, varför ska de inte betala för det? Och det ser vi i flera fall att många lyckas faktiskt ta betalt för produktutveckling. De kunder kan naturligtvis vara med i tester, ta hand specifikationer. Alla produkter ska ju CE-märkas och allt sånt här. Det är inte helt ovanligt att slutkunden faktiskt står för den kostnaden. Man kan få låna väldigt mycket bra kompetens. Framförallt om man har lite större företag som slutkunder så kan de ha utvecklingsavdelningar, om det behövs ekonomer och annat. Ofta kan det också vara så att man behöver en viss utrustning för att ta fram sin produkt. Det sitter många andra företag som har den utrustningen. Snacka med dem. Kan jag få låna? Jag får köpa lite tid i din maskin. Sen är det också så här att har man en produkt som vänder sig mot rätt kunder. Ett sånt där väldigt starkt varumärke, till exempel om man jobbar med säkerhetstänk, det är att ha Volvo som kund. Är man liksom accepterad av Volvo så öppnar det väldigt mycket andra ingångar i branschen. Så rätt kund och samarbetspartners, det är både trovärdighet och ingångar. Så det ska man tänka på i början, att lera er med någon som ger trovärdighet. Finkar man hit och andras nätverk efter kontakter. Prata med kompisar och dra nytta av dem. Då ska man inte dra för mycket nytta av dem så de känner att man snyltar. Men så skrev jag också, ibland måste man betala för rätt kompetens. Och ett sånt där viktigt område som det är bra att göra det är till exempel om man ska skriva avtal. Det ska man inte låta sin revisor göra till exempel. Då talar jag av egen erfarenhet eftersom jag ser att en del revisorer till exempel skriver ihop ett avtal och så funkar inte det i slutändan. Man tror att man liksom gör det bra och det blir billigt. Men gå till en riktig affärsjurist och gör det. Låt inte en kompis göra det, utan det är en typ sån här grej som man verkligen ska betala. Ett annat sätt att få in pengar i tidigt skede, det är ju att prata med den här samarbetspartnern.
om du får ensamrätt på den och sälja den här produkten i x antal år, kan du hjälpa mig att finansiera det här från början? Visst, man säljer bort en del av sin framtida intäkt, men å andra sidan så får man finansiera det.